Har den lilla bakom nu. Ja, nu håller på att komma. Det är en stairs. Nice. Bank. Sjukt, Chili. Sista bak. Sista också här. Vänta, vänta. Vitt. Ni har det. Ni har det. Bara håll, bara håll. Var är han? Bank eller trappa? Ja. Trappe, trappe. Bank tar bank också. Nej. Åh, det är mot